Jaha, nu är vi äntligen på Island igen. Nu står jag här med Thomas som har satt bredvid på flyget. Och vi har hamnat i den här nedre selet, eller vad det heter. Och ska fiska på ett ställe som vi kallar för Raset. Klockan har hunnit blivit ungefär 22:30 på kvällen och det är lite mulet och så här, men inte alldeles för kallt. Så att, ja, vi är jävligt ivriga på att komma igång. Men vi ska nog sitta här och speja ett tag innan vi kör igång. Eller vad säger du, Thomas? Ja, det ska vi. Nu vill det speja av. Jajamän. Ingen får gå i vattnet först för att sätta en fisk baka. Precis. Och ingen får kasta. Nej, ingen får kasta. Ja, det är sant. Okej, vi återkommer väl om det händer någonting. Nu har Timo. Åh, vilken fin öring. Första öringen. Kolla vilken bjässe. Nu drog han iväg. Oven. Ja. Titta vilken fin. Ja, vi släpper tillbaka den. Oj, ljuset också. Har du den? Ja, vänta då. Jajamän. Ja, den var fin. Vilken början du, Thomas. Ja, det kan inte bli bättre. Nej. Jäklar vad fina var. Oj, oj, oj. Det är som en tigerhaj. Ja, fy fan vad fina var. Ja. Ja, nu kan ju du få hem då. Ja. Ja, jösses. Jag gick upp för att värma mig lite grann efter den här enorma fina fisken jag fick. Och vad gör inte Thomas om inte drar på en jättefin öring. Det vakade precis efter kanten på den här ön. Och han la ut sin balsageting som vanligt. Och där satt han direkt. Och nu har den gamla murarjäveln roligt där borta. Den saken är klar. Var det dig du som skrämde han, Timo? Ja, förmodligen. Och det är lite mindre än Timo. Ja, men det var ju inte mer än väntat då. Okej, Gansson, nu släpper vi. Ja, sådär. Vad säger du? Vi är på Island, Thomas. Det är lite sant. Nu ska jag gå och värma mig. Jag fryser så han skakar just nu. Nu ska vi ta en till. Ja, gör det du. Åh, vilken vacker fisk. Gissa om jag är nöjd nu. Nu ska den få gå tillbaka här. Tack för en fin kamp. Så där, jag tittar. Hej då. Oj, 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 oj. Vilket fiske, Thomas! Härligt! Stackan! Ja. Thomas såg ett vak här precis utanför, så att nu ska han försöka dänga ut flugan och ta den där fisken. Den var ju uppe några gånger, men lite längre ut, men nu var han lite längre in. Om det nu är samma då. Vi ser om vi kan lura den där rackaren. Eller Thomas. Sådär, nu var det dags igen nu. Den gode Thomas drog på sin tredje öring för kvällen. Vi har en kanonbörjan här på våran Islandsresa. Den där fisken har varit uppe och vaka flera gånger och rata hans fluga, men den var på en gång tidigare också. Men nu sitter den där. Är den fin, Thomas? Det var en liten rackare. Ja, i alla fall tredje öringen, du. Grattis, grattis.